För att göra det som ett kort, enkelt, och det hade ingenting redan att göra. Det var för att jämföra typ det här med att dra in, snåla in på saker och ting kan göra så att det kostar mer i slutändan. Det var det som var en jämförelse, fast jag sa också i videon, det kanske är en dålig jämförelse, men det är för att ni ska förstå det för vad jag menar. Det är så du bygger upp alla videos som att alla... Och presentera saker som att det vore fakta fast det är någonting du tror. Men jag säger alltid, jag är väldigt noga med att säga att det här är min åsikt. Ja, din åsikt, det är där du kör med som försvar till allting. Men du sitter och presenterar... Ja, men jag säger alltid att det här är min åsikt. Jag säger aldrig att det här är fakta, jag säger att det här är min åsikt. Ja, men du presenterar... Jag menar, jag måste få ha min egen åsikt. Ja, men en åsikt är ju någonting man tycker. Du ja, det är ju precis det jag gör. Ja, medan du lägger fram saker som att det vore på ett visst sätt. Det är ju ingen åsikt. Men, det är en stor skillnad mellan en åsikt och sen lägga fram någonting man påstår är någonting. Vad var jag påstod var någonting? Ja, men du lägger ju fram att det skulle vara på ett visst sätt. Du säger det till exempel där med kontraktet när det skrevs. Du pratar ju om det. Ja, och det var det enda misstag jag gjorde. Och i slutändan... och det var också någonting som jag skrev i min kommentar att jag ber om ursäkt för att jag skrev, eller sa fel när kontraktet skrevs. Problemet var att det hade ingenting med det att göra. Det hade ingenting. Det handlade inte om att när det skrevs, det handlade om att det skrevs på. Det var det det handlade om. Det spelar ingen roll, du skulle kunna skriva på det idag om det vore svårt. Det spelar liksom ingen roll. Om man igenom alla dina videos du har gjort så är det ju sådana här fel i varenda video. Där dina videos går ut på att du lurar fakta, lägger fram det till de här stackars 12-åringar som tror på det. Det är ju såklart de tänker så här: ja men Jocke och Jonna, det här är småpotatis, vad sitter de och gråter för? Det här kan de betala som så ett barn. Så du menar att alla mina följare är 12 år? Att dina? Ja. Ja, det är svårt att att någon så här runt 25-20 plus där inte reagerar på det du säger och drar parallellen till att så här... Så de som är 20 plus och fortfarande förstår mig och håller med mig, du påstår att de har samma intelligens som en 12-åring då eller? Nej, de tycker nog jävligt illa om mig och då har man ju den åsikten. Det behöver man inte göra, det behöver man absolut inte göra. Jag tycker inte illa om dig. Det kvittar ju om en asteroid skulle vara på väg mot jorden och åkte upp och sprängde den. Det skulle ju ändå vara fel. Då skulle jag ju, vet du, förgasa, vet du, jordens befolkning med den raketen. Vissa människor har ju bestämt sig för något. Problemet med det, Jocke, du tycker alltid synd om dig själv. Det är ett stort problem. Det är också du har ingen aning om mitt liv. Du har ingen aning om mitt liv heller. Så. Nej, och jag sitter inte och pratar om ditt liv i mina videos heller. Det är skillnad mellan oss, vet du, lilla gubben. Lilla gubben också. Ja, men du gör ju det så jävla pinsamt för dig själv. Jag vet ingenting om ditt liv. Därför sitter inte jag i mina videos och påstår hur du har det. Eller nej, men det går bra att ringa hoten och stämma mig. Du har ingen aning om hur det känns för mig och Jonna nu. Det som händer här hemma. Du har ingen aning om det. Och jag har ingen aning om hur det känns för dig där hemma. Det enda jag gör är att uttrycka min... Och då kanske man ska hålla käften och göra det. Men om jag inte tycker synd om dig, då måste jag få tycka vad jag vill. Ja, du använder hela tiden att du ska